England sen slutet på 60-talet. Nya Beatles eller inte, Oasis, de fångar hur som helst fans och journalister världen över. Tre plattor med strålande betyg och en stor mängd pengar har de lyckats skrapa ihop. Och visst, dessa framgångar har gjort att Oasis blivit hårdvaluta. Somliga går till och med så långt att de utan tillstånd publicerar gruppens låtar på internet eller spelar upp dem i radio tidigare än vad skivbolaget tillåtit. Med resultat att stämningsansökningarna just nu står som spön i backen i hemlandet Storbritannien. All publicitet kanske är bra publicitet. Det är en god del av en god hype liksom, att det är stämningar och att det är, man får det att låta som att någon har stulit kronjuvelerna liksom. Och kom igen, det är bara några låtar med ett band liksom. Men jag menar, det är ju smart att utnyttja det. Så att man, vill man ha rubriker dagen efter igen så stämmer man liksom. Alltså skivbolagen och artisternas PR-män förfinar ju sin konst hela tiden. Det har ju alltid funnits i viss mån kan man säga, men det har ju tilltagit och vuxit till sig de senaste 10 åren på ett rätt absurt sätt. I många fall tycker man helt löjligt, helt meningslöst, men det vimlar ju av småpåvar överallt som ska ha någonting att göra och som ska motivera sitt jobb inför Oasis. Och hitta på en massa idiotiska bestämmelser som egentligen det inte finns någon som helst mening eller behov av. Jag menar, jag inser om ett band till exempel som är populärt vill se till att det inte tas foton som sen blir så att säga illegala affischer och någon tjänar miljoner på att sälja då Oasis-affischer eller Backstreet Boys-affischer. Men det är inget som vi till exempel i svenska pressen någonsin har sysslat med. Så att det är fullkomligt befängt. Någon liten påve tidningarna ska skriva eller hur tv ska filma och vilka frågor som ska ställas. Det finner vi oss naturligtvis inte i, men det är ju lättare för en stor tidning som Expressen att väga ställa upp på det här än det är för en tidning med 20 000 i upplaga eller något liknande. Och det är väl där det börjar lyckas upp, att mindre tidningar tvingas, eller jag tycker inte de ska ställa upp, men under omständigheterna så leder det till att fler och fler ställer upp på att skriva på diverse papper eller ingå i olika dealar för att få det material de vill ha. Och det är vansinne. Då måste vi kämpa mot det. Vi fick en intervju, jag åkte till London och skulle få lyssna på skivan. Det här var alltså i maj, vilket innebär att det var mer än 2 månader kvar till singeln skulle släppas. Men det var bara då de hade tidigare press. Jag åkte dit och blev tvingad att skriva på ett papper som sa att vi inte får sälja vidare intervjun till någon annan tidning, vilket är givetvis helt okej. Men framförallt att vi inte får publicera artikeln före den 10 juli, vilket satte käppar i hjulet för oss som gör 6 tidningar om året. Det blev väldigt, väldigt jobbigt för att vi ville ha med in i vårt sommarnummer. Så att vi tjatade på skivbolagsmänniskor och allihopa att vi ska slippa det här. Men de var så här, nej, ni måste skriva om det här. Vi tänkte att ja, det löser vi. Det här kan vi prata oss ur, för vi vill verkligen ha med det i tidningen. Och lyssnade på skivan, gjorde intervju och kom hem. Och jag satte mig och skrev artikeln och sen satte sig resten av reaktionen för säkerhets skull och började prata med skivbolaget och så vidare och så vidare. Och de sa att nej, det där är ingen bra idé. Ni får nog skjuta upp tidningen 1,5 månad. Och det var så här, nej, men det kan vi inte göra. Det går inte riktigt. Så att vi fortsatte, vi ringde till Ignition, vi ringde till Creation och så vidare. Och alla sa så här, nej, vi har ingen aning, ni får prata med bossen på Ignition. Och till slut fick vi tag i honom och han sa bara nej. Och vi sa, vad händer om vi trycker den ändå, frågade vi. Och sen så började komma väldigt underliga telefonsamtal från jurister och advokater och konstiga legal departments. Och vi förstod att det här var ingen idé, de kommer stämma brallorna av oss, så att vi lyfte den lite igen. Den svenska avdelningen för Sony Music har efter förfrågan avböjt att medverka i det här inslaget. Till en början visade de visserligen intresse, men efter några dagar kontaktade de redaktionen för musikmagasinet och betackade sig med motiveringen att de inte hade något att tillföra. Och nu är ju Sony Music och Oasis långt ifrån ensamma om det här. Det finns fler historier av liknande art.
Jag har ju varit på Expressen i 14 år och det är flera gånger som jag har suttit i intervju med en artist som har kommit hit för att göra intervjuer. Plötsligt när vi har kommit in så säger vederbörande att tyvärr inga bilder, ni får inte ta några bilder. Och så har de en trave med tjusiga PR-foton på bordet framför sig vill dela ut. Sånt där ställer vi aldrig upp på. Då, många gånger har man bara vänt på klacken och gått. Det gäller Midge Ure, minns jag, som ledde Ultravox. Han var sån där. Då bara stack Matt Johnson i The var konstigt nog. Så där också, då sa jag att vi måste ta en bild. Och då sa han att okej, ni får ett knäpp, sa han. Och jag rör mig inte fläcken. Så satt han så här. Då tog vi inte ett knäpp, utan då gick vi ut i hotellrummet. Det har väl funnits sån Elvis Presleys dagar ungefär, och kanske före dess. Men det har ju inte varit så här tydligt på väldigt, väldigt länge som man har jobbat så här. Det tror jag beror på att Oasis jobbar med en väldigt stark manager, Marcus Russell, på det som har blivit ett väldigt starkt management, Ignition. Och att det var länge sedan man såg någonting som var så otroligt. Marcus Russell är ju känd som control freak, så att säga. Han vill ha komplett kontroll på allt som sker. Därav så när man då så att säga går igenom ett skivbolag, så givetvis så ska det skrivas papper och kontrakt och in i minsta detalj. Och jag tror det var länge sedan man såg ett sånt här väl genomfört liksom strategiupplägg. Världens bästa band, Njas. Jag missade i och för sig de första 20 minuterna på konserten, men det jag såg, det var ganska långt ifrån världens bästa. Ack så coola, men samtidigt